Alltså jag tänker när man får sin diagnos och allting känns hopplöst, så ska man veta att man är starkare än man tror. Men oavsett hur stark man är, så be om hjälp och ta emot den hjälpen som man har möjlighet att få. Jag heter Anna Teltorén. Jag är 41 år gammal. Jag var 38 år när jag drabbades av bröstcancer. Vi var på en resa till USA, hela familjen. Och några dagar innan vi skulle åka hem så kände jag den plötsligt. Som en liten ärta i det ena bröstet. Och då fick vi träffa onkologen. Och jag såg redan när han passerade oss i korridoren på väg från lunchrummet att vi skulle inte få några bra besked. När vi kom in i rummet så sa han: det var tur att ni kom, och det var tur att du kom nu. Och jag hamnade ju i en livskris. Jag var rädd för att dö och rädd för att inte få se mina barn växa upp. Allting som man hade tagit för givet var ju plötsligt inte självklart längre. Den äldsta tjejen, hon var 4 år då när det här inträffade. Så där precis när man skulle gå och lägga sig och lampan är släckt så frågar hon ju mig: mamma, hur länge kommer du vara min mamma? Kommer du att finnas när jag får egna barn? Och då fick jag ju bara svara henne att jag kommer alltid att vara din mamma. För mig så har det ju nu gått 3 år sedan jag drabbades. Och jag har fortfarande en nära kontakt med min sjukgymnast. Jag får smärtlindrande behandling. När det var som sämst, då kunde jag inte ens ta mig från soffan. Men idag så klarar jag av att både gå i trappan och hämta mina barn. Det här är min perm då, som har följt med mig genom behandlingen. Och i takt med att jag fick svar på mina frågor och mina punkter så kunde jag bocka av och stryka över och också skriva till de svaren jag fick. Genom att fråga och genom att våga fråga. Det är ju inga frågor som är dumma frågor. Och det tycker jag att man kan förvänta sig att läkaren eller kontaktsköterskan kan förklara så att man förstår. Och jag menar ju inte att man ska ifrågasätta sin läkare. Eller att man ska tro att han eller hon inte ger mig den behandling som är bäst för just mig. Men att man ska våga fråga. Så tror jag man har att vinna på att vara en medveten patient och att ha en struktur över sina besök. För när man får det här beskedet, då känns det ju som att man förlorar kontrollen över allt. Men det känns som ett sätt i alla fall att stilla den här oron. Att åtminstone göra det man kan för att sätta sig in i den vården man får. Jag tror att det kan hjälpa fler än mig. Och jag är väl i den fasen att jag försöker att lära mig att acceptera att livet ser inte ut som det gjorde innan jag drabbades av bröstcancer. Men jag känner en stor tacksamhet ändå för att jag är där jag är.